Hans pappa han var gone, baby gone. Ingen faddish gestalt. Han växte upp bland grabbarna som hatade allt. Han var knas, socialt samtal var normalt. Hanterad av systemet, det som man aldrig valt. Det fanns ingen mat i kylen, bara smuggelsprit. Han nämnde egen kutta, bench, liksom 100 bit. Ingen betalade hans avgift i fotbollskuppen. Och den sommaren började kofotsruschen, huh? Vem förstår hans frustration? Bara de äldre, de som gav han hans första kanon. Han sökte gemenskap men blev isolerad. En klass ett anstalt och saker eskalera. Mucka till ett genkrig, svartklädd i araban. Dubbla plattor, handen på sastavan. Betala ghettopris för en ghetto-stil. Sluta sina dagar i en sönderskjuten bil. After the interview was over, he took off his mask and he looked me dead in my eye and he said, please take me with you. I do not want to die in these streets, I'm sick of this shit. And I said, you know, what is the main reason why y'all fight so much? What is the main thing for the blood shit out here? Is it the gang life? Is it the drug territory? You know, he said, yes, thanks, but the number one thing is just pussy and pride. You know, you looked at my girl the wrong way. Or, you know, nigga, what? You look too much like me. Bang, bang. And I just looked at him and my heart just went out, you know. And he's gone now. 3 o'clock in the afternoon. Murdered right down the street. This shit is real, ho. It's real. Like, you know, I spoke to this kid. Told me he did not want to die on these streets, and that's exactly what happened. He died on those streets. Hon blandar Atarax och diazepam till sitt teen. Citalopram sköljer ner med vitt vin. Hon pratar med sin son i hans rum. Kramar hans kudde i hans t-shirt som han hade när han var ung. Ett fotografi, ett tänt ljus och doftminnen av bränt krut. Hon minns han i sin famn. Hon vaknar på nätterna, hon skriker hans namn. För ångesten kryper runt på väggarna när hon sitter läser breven som han skrev till henne från häktena. Hon bara 9 månader i magen. Hon faller ner på knäna och gråter vid graven. Ensam i hemmet, går sönder på golvet. Ännu ett offer av det meningslösa våldet. När döden kommer spraya från en bil och lämnade hans mamma med ett sönderslaget liv.